Vetlanda. Villa Lidköping slutade 4-8 till Villa i första mötet. Villa Vetlanda slutade 2-6. Och hur var det då då? Jo, då gick ju Villa vidare på fler gjorda bortamål enligt UEFA-regeln. Så det ska bli väldigt intressant att följa de här lagen. De har mötts en gång tidigare i och med att de inte ligger i så geografiskt nära varandra, så möttes de i enkelmöten. Den som låg lite närmare geografiskt möttes i dubbelmöten, medan de som hade lite längre avstånd mellan varandra möttes i enkelmöten i pojkallsvenskan då. De möttes i november, slutet på november i Lidköping. Då vann Falun med 7-5. Och vi får se hur det artar sig idag. Håll ett extra öga på i Villa Lidköping, så är det ju Melke Broberg nummer 10 som gjort 32 mål på 15 matcher. Och så har vi ju då Elliot Hellström i Falun med nummer 6 på ryggen som har gjort 37 mål på 12 matcher. Nyss hade vi 2x30, nu är vi tillbaka på 2x45. Enda matchen här i Örebro idag som spelas i 2x45. Det är den här finalen i pojkallsvenskan P17 mellan Falu BS och Villa Lidköping BK. Villa Lidköping i vitt och blått och Falun i de mörka dräkterna. Och Villa spelar igång den här matchen. Som sagt, alltså det är ettan mot tvåan i pojkallsvenskan som möts. Två föreningar som mår bra. Falun har ju sitt A-lag i elitseriekval just nu. Vi ska se vad Broberg hittar på innan vi utvecklar det vidare. Broberg kommer ner längs högerkanten, spelar in bollen i mitten. Den som sundar av Falunförsvaret. Villa Lidköping är ju i semifinal på damsidan och likaså på herrsidan. Och så liras det final idag på P17-sidan. Beklagar att vi var lite sena igång med tiden där. Vi har spelat, jag säger till, när vi har spelat 2 minuter så har vi exakt koll på hur jag ska försöka fixa det så fort som möjligt. Där har vi spelat 2 minuter här, så vi är 1:25 efter den klockan som ni ser i grafiken. Kommer
Falun ett anfallsförsök. Villa bryter. Sticker Villa väg med fyra spelare. Tagesson som är drivande. Falun kan bryta. Hellström. Testar avslut. Det blir utanför. Arvid Torstensson är det som vaktar målet i Villa Lidköping. Hjalmar Lindqvist i Falun. Avvaktande inledningen på den här matchen. Bägge lagen rätt försiktiga. Går lite en och en när man anfaller. Ska se vad Falun hittar på här då. Det är Erik Helius som får med sig Faluns första hörna i matchen. Lite brant inspel. Kan Villa kanske ta fart i en kontring. Broberg som är väldigt ensam. Ensam mot fyra nu. Tar sig väl runt ändå. Och försökte sig på ett litet inspel där som inte gav något resultat den gången. Waldenström. Så är det ett jättefint lyft fram där ifrån Isak Jakobsen, kapten i Villa Lidköping. Sökte Amundsson som så när. Amandusson ska jag säga, som så när får ner den. Klingberg, Arvid Klingberg nummer 19. Och han en bror som heter Axel Klingberg som har nummer 17. Erik Helius får vända ur. Väldigt rädd om bollen bägge lagen i innan man vårdar boll väldigt länge innan man sticker upp i anfall. Skönt att få känna in sig i matchen. Skott utifrån från Erik Helius. Inga problem för Torstensson. Tagesson. Får Nygren bollen lite bakom sig. Så är det frislag för Falu BS.
Tinell. Klingberg. Ger bort den till Villa som i sin tur får hålla lite boll inom laget här. Nygren. Tagesson. Tagesson igen då för Villa. Sätter man fart, de har fyra spelare med sig i anfallet här. Tagesson kommer långt. Och så dimper bollen till slut ner hos Joel Nordström. Som får väg något, ett litet backhand-försök där. Men inga konstigheter att greppa den för Lindqvist i Faluns mål. Kommer Falun då, mycket bra fart här. Kommer riktigt långt, skjuter. Jättefin räddning från Torstensson. Då i bra läge. Riktigt bra läge. Det var ett friläge för Villa Lidköping och vi har 1-0. Målskytten heter Amadeus Karlgren. 1-0 Villa Lidköping. Ser där. Rundar Ringqvist i målet och lägger in där mycket kyligt. Amadeus Karlgren. Noll till Villa Lidköping. Jakob Ögren är det som får assistpoängen. Jag har spelat i 10 minuter och 45 sekunder där. Tionde matchminuten föll alltså 1-0 målet för Villa. Efter en lite avvaktande start som sagt från bägge lagen så blev det ett par chanser åt bägge håll och Villa spräcker nollan. Wallroth, Karlgren, målskytten alltså för Villa Lidköping. Nygren, testar ett lyft. Ett bra lyft och så är det lite missförstånd mellan Hannes Werner och Karlgren. Annars var de två stycken som var helt rena där och inte offside. Mycket nära friläge igen där för Villa. Ström börjar om. Tinell. Kommer ett lyft mot Hellström, han först på den. Så en liten touch på den.
Men bollen över kortlinjen. Broberg får sen tryckare där och får frislag med sig. Intressant frislagsläge för Villa Linköping. Och så kommer ett lyft, ett jättefint lyft, och det är till slut en bra räddning från Lindqvist. Fin nedtagning där från Joel Nordström och får väg ett hyfsat avslut också. Men Lindqvist gör sig stor i Falun-målet. Villa i ny attack här. Villa kommer in i det här riktigt bra nu, Tagelsson. Fixar fram Villas första hörna i matchen. Från höger. Leveriner som skjuter, får ett tilläge och det är mål! Det är 2-0 för Villa Linköping. Melker Leverin får dubbelläge och 2-0 till Villa. Leverin första gången, får tillbaka den på skjuta åt rätt håll då, och då trycker han in den till vänster om Hjalmar Lindqvist. Och 2-0 för Villa Linköping. Kvarten spelad. Hellström. En krock där mellan två Villa-spelare. Verkar ha gått bra för bägge två. Karlgren. Släpper den till Broberg. Och Villa får sin andra hörna i matchen. Från vänster den här gången. Misslyckat skott en gången från Amadeus Karlgren. Kommer lyft från Falun, rensas undan men inte tillräckligt bra. Det blir ett hyfsat läge där för Waldenström faktiskt. Men han får skjuta den på uppstuds där och bollen en bra bit över. Tagesson. Där var det stopp. Och Sjögren som ställde sig i vägen. Tagesson igen då för Villa. Tar sig runt längs vänsterkanten ner mot kortlinjen och vaskar fram den tredje hörnan för Villa. Bra gjort av Tagesson.
Skott på första skytt igen. Returen. Med dubbelräddning från Lindqvist. Ser ni Lindqvists fina dubbelräddning. Första i magen hinner upp, ut och gör sig stor och så räddar han andra med benskydd innan han greppar den. Broberg. Tagesson. Tagesson chippar den emellan två stycken. Och det är öppet mål och det är räddning på mållinjen. Han får upp en klubba där och räddar den på mållinjen. Detta är en suverän räddning på mållinjen. Ny hörna för Villa. Skottet kommer, räddas mållinjen igen. Och så kommer ett nytt skottläge utanför. Karlgren var det som... fick iväg det skottet. Mållinjeräddningar gånger två från Falun-spelare alltså. Så när 3-0 till Villa Lidköping. Broberg. Mycket, mycket fint spelat ifrån Villa här och Tagesson tar sig igenom och drar den över. Ja, ni räddas undan på mållinjen ifrån Falu-spelare. Nygren. Och så sticker Nygren och får tillbaka den bollen. Får han med sig den. Skjuter på lite halvvolley nästan bakom ryggen där. Men give and go effektivt. Så nära att han får med sig den lite bättre så har han varit helt ren där. Falun då istället. Erkelius skjuter ett bra skott. Tungt skott. Men en bit utanför. Ser ut som att Torstensson hade rätt god kontroll på den villamålet. Försöker man söka lyftet mot Ögren. Lite för brant.
Och Falun har svårt att riktigt skapa något. Man hade ett hyfsat skott nyss utanför där, men annars har man haft svårt att skapa någonting. Det är Villa för senaste kvarten här, så har det varit Villa för hela slanten. Leder mycket väl förtjänt på 2-0 också. Dagesson som har varit ruggigt bra inledningen på matchen här. Nummer 11 på ryggen. Och så är det Isak Jakobsen som börjar om för Villa Lidköping. Broberg. Nordström. Ja, värderar bra i Villa. Man åker och släpper lite på egen plan här, bara drar iväg. Ser man att det ser lite tjockt ut och ta sig igenom, då vänder man ur och så börjar man om igen. Värderar sina lägen väldigt bra. Vilket också givetvis gör det svårare för Falun att komma in i det när man får mest åka och jaga. Som det har varit, som jag sa, ungefär sista kvarten här framför allt. Berg spelar till Tagesson som försökte ta sig mellan två Falun-spelare. Gick inte den gången. Kan Falun hitta på någonting här kanske? Skottet kommer via Villa-spelare väl? Ja, det blir en hörna till slut. Skottet från Elliot Hellström. Bra tack av Falun. Första hörnan från vänster för deras del i matchen. Andra totalt. Och så kommer skottet från Waldenström, men ett jättefint rus av Villa. Vinner man boll högt upp genom Tagesson, tappar ut den. Bra lyft där igen. Det är Hellström som tar ner den mycket snyggt. Och vi har ett ribbskott. Ett magnifikt anfall. Och bollen till slut hos Torstensson. Men det var otroligt snyggt. Bra lyft. En grym medtagning från Hellström. Ser här uppbyggnaden till anfallet, lyftet fint och medtagningen är suverän och så drar han den stenhårt i ribban. Så när reducering Falun. Tagesson först på den. Sökte hörna, fick inte det. Falun lyckeslösa det. Bra gjort av Hellström. Hellström börjar växa in i det här nu. Kommer runt och får inte med sig någon hörna.
Se också så små detaljer som Hellström använder där. Han ser att han är på väg att få bollen lite för långt ifrån sig. Då stannar han upp lite grann. Håller bort Villa-spelaren och så får han med sig bollen och steget före. Smart. Häftigt att se att i så unga åldrar när man har de där lilla extra grejerna som kan betyda så oerhört mycket. Kontringsläge här för Villa. Det är Tagesson igen. Som har varit överallt i den här första halvleken. Här kommer han för 3-0 Villa kanske. Skottet utanför. Försvarat av Villa, men Falun får prislaget med sig. Waldenström. Mycket nära att Nordström får grepp i den. Karlgren. Sjögren fick inte tag i den. Lite svår boll att hantera för Sjögren. Farlig publiken manar på sina spelare i hoppet om att få in en reducering snart nog. Mycket folk både från Falun och från Lidköping här. Tagesson till Nygren. Broberg släpper ner den på Trollme som fastlåst av 2-3 Falu-spelare som får ur bollen. Spelar man löst den i Falun och kan hålla i den lite grann. Bra spelat här. Får inte Jonsson riktigt tag i den i Falun. Bra spelat av Falun. Staffas vänder hem. Tunnel. Axel Klingberg tappar bollen till Gissa en gång. Givetvis Tagesson som får frislag med sig.
Han har varit extremt aktiv och bra i den första halvleken här, Tagesson. En minut åker han förbi bänken och säger nu det är snart dags att ta ett byte. Jag är djupt imponerad att han har orkat kört på så här under så lång tid. Han har varit aktiv hela tiden och lika så här. Får med sitt frislag där. Och så vill han ha boll igen. Sökte istället fram mot Karlgren. Bollen hos Broberg som spelar in den till Tagesson igen. Tagesson in framför mål där det är två vilda spelare fria och vi har 3-0 genom Hugo Amandusson. Här har vi Tagesson och så är det två spelare helt rena framme i Faluns straffområde och ingen chans för Lindqvist. Och då har vi 3-0 alltså för Villa Lidköping. Blytungt för Falun som ändå var på väg att växa in lite i det här tyckte jag. Då kommer 3-0 målet. Kommer Hellström för Falun. Och så är det bra läge för Falun. Hugo Amandusson assisterad av Karl Tagesson. 3-0 Villa Lidköping. Spelat 35 minuter nu. Lyftförsök av Wallroth, blir lite för brant. Skott utifrån, lite läskig studs dessförinnan, men Torstensson får grepp om den med hjälp av benskyddet. Det har gjort. Allt är lite lurigt när bollen studsar precis där innan. Så vill domaren snacka lite med Elliot Hellström innan vi kör igång igen. Tagesson värderar rätt och börjar om för Villa. Nygren släpper den till Tagesson igen. Tagesson med bra fart, spelar den på klacken på Nygren. Får man tag i den ändå i villan? Ja, jo då, där får man tag i den. Troll med skott utifrån. Från Isak Jakobsen. Så kommer ett långt utkast från Lindqvist. Bra sådant. Hellström
Försöker att ta ner den till Sjögren. Och så slarvas det lite i Villa och skott i burgaven från Måns Erkelius. Villa i ny attack då. Fint tänkt från Wallroth. Bollen så nära fram till Jakob Ögren som låg och lurade det framme. Lite slarvig passning. Blir man lite fastlåsta i Falun, men får med sig frislaget till slut. Erkelius fastnar in spelet och Villa kan ta hand om bollen. Det är Wallroth som spelar lite galet. Och så är det skott utifrån. Sjögren skjuter. Bra räddning igen ifrån Torstensson. Som har stått där i vägen när Falun väl har kommit upp och skapat. Och så blir det nästan gratisläge igen då, utvisning. Det är Broberg som snappar upp den där bollen och utvisningen är inte så mycket att tala om. Filip Östlund är det som får åka och sätta sig för det där. Annars är faktiskt Broberg i princip igenom. Så avdelning taktiska utvisningar, det får vi lägga den där under. Och så är det skottförsök ifrån Leverin. Påtäckande Hellström. Fyra minuter kvar av den första halvleken. Broberg släpper till Tagesson. Tagesson tar sig långt och det är utvisning nummer två för Falun. Och nu blir det två man mindre när Robin Signuell får åka och sätta sig. Så flippar man fram den i Villa. Det blir ingenting utav det. Ser om Falun kan hålla ut här trots två man mindre. Hela den de sista minuterna i den andra, eller i den första halvleken här.
Nygren droppar till Karlgren. Karlgren med en bra passning till Nygren som tar sig runt in i straffområdet. Jakobsen in i straffområdet igen. Bollen ligger lite lös. Till slut så hamnar den hos Tagesson som skjuter. En bit utanför och över. Tinell. Skickligt av Klingberg. Hålla undan. Staffas. Lyfter man in den i straffområdet. Så faller Falu-spelare. Axel Klingberg var det som föll. Ingen åtgärd från domaren. Och Broberg. Broberg. Fortsatt med boll. Och så några rapp över benskyddet, men behåller bollen inom laget fortfarande. Och vi nöjer oss så i den första halvleken. Det är 3-0 till Villa Lidköping som det känns ha det här under rätt så god kontroll faktiskt. Absolut piggast i den första halvleken. Skulle jag säga är nummer 11 i Villa, Karl Tagesson, som har varit otroligt aktiv. Så har man Torstensson där bak som när det har kommit upp lite farlig lägen så har han stått i vägen. Och just nu har Elliot Hellström lite mer, nummer 6 där, som står och ska göra avslaget på den här halvleken. Hade ett eller ett par hyfsade lägen i första halvlek, men man vill givetvis nyttja honom ännu mer skulle jag tippa på. För Villas del så är det ju faktiskt bara att fortsätta på den inslagna vägen som man gjorde i den första halvleken. Man värderade bra, vårdade boll. Var man på väg att köra in i Falu-försvaret, då vände man ur, börja om. Skapade ytor och luckor. Nu kliver man upp och sätter rejäl press redan från start här i Villa. Och då vinner man boll direkt. Nej, som sagt, man värderade bra. Värderade sina lägen och gick inte varenda gång utan behöll kylan många gånger och gjorde det riktigt bra. Ska se vad Broberg hittar på här i inledningen på den andra halvleken. Testa med ett skott. Tappar man så nära boll i Falu-försvaret där. Långt utkast från Lindqvist. Som Hellström inte riktigt får ner. Karlgren. Och det är jättefint spelat. Och bollen till slut. Ut till en... Villa hörna. Villas
femte hörna i den här matchen. Deras andra ifrån höger. En liten variant. Det är Broberg som skjuter i burgaven. Carlgren sugen och får den i djupet där. Istället Broberg söker sig ut mot högerkanten. Hårt inspel i mitten. Och så skottförsök ifrån Gustav Nygren. Erkelius kommer långt, kommer riktigt långt. Gör det här helt suveränt. Och vilket mål han gör. Det är reducerat. 1-3. Måns Erkelius. Titta och njut. Här får han bollen. Ta sig igenom. Två stycken där. Ta sig förbi den sista och lägger upp den i vänstra krysset. Reducerat. 1-3. Se hur Villa svarar upp på det här då. Gren tar fart. Tagesson droppar till Broberg. Bollen studsar och far lite. Så vill han få börja om. Tagesson igen för Villa. Kommer långt, kommer riktigt långt. Och ska det bli ytterligare ett drömmål här? Ja, det är så när. Men farlig spelare som får undan den. Precis framför mål. En suverän aktion ifrån Tagesson. Och så kommer Falun då igen. Vilken inledning på den andra halvleken. Det är ett skott som täcks undan av Villaförsvaret. Där Elliot Hellström var det som satte fart och drog iväg det avslutet. Erkelius. Pumpad med självförtroende nu. Och Villa rensar undan lite panik. Och Falun tar tillbaka boll. Pigg inledning av Falun på andra halvleken. Här kommer man igen då. Den här gången genom Staffas. Staffas kommer långt. Staffas kommer riktigt långt och får inte på väg någon träff på det.
Här har vi Tagessons aktion i repris. Och så kommer Falun igen genom Sjögren. Söker sig ner längs vänsterkanten. Inspelet är bra. Det är en Falunspelare helt ren. Men det är en jättefin räddning från Torstensson. Båda vill ha mycket boll igen här. Och så är det Tagesson som försöker gå på genombrott. Ja, tvärstopp. Ström. Sjögren. Sjögren ut till Tynell på högerkanten. Hellström ner till kortlinjen var tanken. Kom inte riktigt hela vägen dit. Villa med boll istället. Så studsar bollen över sargen och ut till Falu BS boll. Erkelius. Och så kan Villa sätta fart här då. Tagesson. Tagesson tar sig in i straffområdet. Det borde bli en straffavdrag. Det blir det. Det är ingenting att snacka om. Den är solklar. Tagesson går på genombrott och får med sig en straff. Fortsätter att vara lika dominant i den här halvleken. Man var ju den första. Och då är det Hjalmar Lindqvist i BS-målet som ställs mot Jakob Ögren. Ögren skjuter straffen i mål. 4-1 för Villa Lidköping. Jakob Ögren på straff. Sten, säker straff. Man kliver fram och knackar dit till höger om Hjalmar Lindqvist. Och 4-1 alltså. Falun började bra i den här halvleken, så tungt för dem att få det där 4-1 målet emot sig. Desto skönare för Villa Lidköping. Se vad Falun kan svara upp med då.
Här är Villa publiken som klappar igång. Och så kommer Karlgren för Villa Lidköping. Lyft som var ämnat för Ögren som tappade balansen dessförinnan. Hellström. Jättebra brytning av Villaförsvaret som får varma applåder från sin hemma eller sin publik, sitt sin ja, vad kan det vara, ett hundratal Villasupportrar här. Och något liknande är Falun. Lite mindre Falun supportrar, men otroligt kul att så många hittat hit. Östlund. Waldenström. Söker Hellström som tar ner den. Lite hög klubba. Jag tolkade signalerna nerifrån här rätt, så kommer en timeout för Falun BS i nästa avblåsning. Vi får se om så blir fallet. Ungefär en halvtimme kvar att spela av ordinarie speltid. Här kommer Broberg för Villa Lidköping. Sökte fram mot Karlgren. Sjögren tappar den för Falun. Och så kommer Nordström hyfsat långt. Och där kommer timeouten för Falun BS. Underläge 4-1. Vad ska man skruva på nu? Lite svårt att höra på grund av musiken, men givetvis så kommer man att trycka upp sitt lag ännu mer i alla fall. Och våga ta sig runt lite mer på kanterna och söka lite fler hörnor. Har bara haft två hörnor hittills i den här matchen.
Broberg för Villa. Broberg till Tagesson. Bra brytning av BS försvaret. Och så tappar man ut den ändå över kortlinjen och så blir det Villas sjätte hörna. Skott på fjärde skytt och det är tätt över. Broberg var det som drog det där tätt över. Rasmus Waldenström som var på väg att plocka ner den och hamna i ett bra läge. Om vi har en utvisning att vänta här, det har vi. Rätt tydligt slag som BS målskytt Måns Erkelius får sätta sig på botbänken för. 10 minuter för väldigt tydligt slag, inte så mycket att diskutera. Håller man på att ställa till det lite i Villa där, men löser upp det. Det reder ut det till slut. Broberg. Sätt Ögren. Hellström. Ta sig igenom till slut och så är det skottläge för Falun. Det är Erik Sjögren som skjuter. Och Falun BS får sin tredje hörna i matchen. Sjögren som första. Också han som skjuter. Bollen utanför. Bollen fortsatt i spel. Och där blir det volleyboll. Inget jätteordnat spel för stunden. Lite ryckigt just nu, men det är nog inte Villa emot som har sin tremålsledning. En man mer på banan. När Hellström kommer för Falun. Låser man fast sig lite i Falun. Var en liten touch där? Nej, det var det inte. Hellström vill gärna ha med sig en hörna på den. Trollme.
Tagesson. Tagesson tar sig ner hela vägen längs högersidan. Flippar in den. Och så blir det en farlig rensning. Och så är det väl... Här blir liggande spel. Så nästan ut som att han blev krokad i skridskon där med klubban. Att det var därför Amandusson föll för Villa. Men frislag blev det för Falun. Hellström. Och bollen till slut hos Torstensson. Karlgren. Kringberg släpper den till Hellström som tappar den. Istället Tagesson för Villa, ensam mot fem. Den kan bryta. Och Hellström igen då. Tvärstopp på Tagesson. Och så är det Hellström återigen. Östlund kommer långt. Klipper till. Den in benskyddet och på returen. Så är det utanför. Broberg håller i. Och så slarvas det i Villa och Falun får med sig en gratis hörna. Den gamla slitna klyschan som lyder att det är såna här gratishörnor det brukar kunna bli mål på. Vi får se om den stämmer in här. Det är skott och det är retur. Men det är en jättefin räddning i första läget utav Torstensson i villaburen. Andra läget över. Jonsson. Jonsson får sig ett par tryckare där och får frislag med sig. Skottet kommer i stolpen. Och så får han ett tilläge som går i täck. Han laddar bössan rejält nu, Waldenström. Han har haft tre fina skott på senaste 2-3 minuterna. Den gången klockrent i stolpen. Falens femte hörna. Blir det Waldenström igen som har börjat skjuta in sig. Nej, det blir det inte. Det blir Filip Östlund som drar den över.
Klingberg. Hellström. Så ett misslyckat inspel från Waldenström. Ja, men som sagt, han har börjat skjuta in sig. Nummer 91, Rasmus Waldenström. Har haft ett par riktigt fina skott här på slutet. Långboll upp som Karlgren så när får ner. Så lyfter Falun långt. Waldenström är där och hugger och söker hörna och får också med sig en hörna. Den gången de går i ribba. Vilket skott han får iväg igen. Det är inte Wallenström den gången, men där är det reducerat. Där är det reducerat. Vi har 2-4 i den 74:e matchminuten. Långt inspel som nästan står lite misslyckat ut. Så får han iväg en suverän knack där rakt i ribban. Och på returen så är det en studsande boll som man drämmer in på halvvolley. Och då är det match igen. 4-2. Jag inväntar att få officiellt målskytten där. Jag hann inte se riktigt. Filip Östlund var det som gjorde mål för Falu BS. Här kommer Villa genom Broberg. Broberg fortsatt med boll. Och hörna för Villa. Det kommer utanför från Wallroth. Långt lyft som Sjögren inte nådde fram på. Slarvas det lite i Falun och så är det Tagesson som lägger sig enkelt. Lyft in från Östlund. Så får Leonard Staffas frislag med sig för Falun. Come on!
Så där så stundan vill ha lite stressat nu vill ha Lidköping. Och Hellström för Falun. Har fått upp farten nu. Kommer mitt av straffområdet och skjuter utanför. Intressant sista ja, cirka kvarten med tilläggstid ska jag tippa på som vi har kvar här. Östlund. Det är studsande passning men Falun kan behålla bollen inom laget i alla fall. Hellström. Och bollen ut till ny hörna för Falun. Falun har växt efter sin timeout verkligen. Sjunde hörnan för deras del. 50 i den andra halvleken. Så kommer ett skott som går i muren som står här på mållinjen. Och Mina Lidköpings hjälte den gången hette Joel Nordström. Övertagelsen då för Villa. Försöker gå emellan, misslyckas med det och så är det frislag till Falun. Hellström testar skott utifrån på täckande villaspelare. Så är det Broberg som chippar eller lyfter fram den mot Ögren som när får med sig den. Ett fint lyft av Broberg. Så är det en fin brytning från Werner. Så är det utvisning på villaspelare. Först var det bara frislag, sen blev det också en utvisning av det där. Det är Erik Trollme som får åka och sätta sig. Östlund lyfter in. Röstas ner och Hellström tar den över. Och så är det Broberg. Hinner han upp den där? Nej, det gör han inte. Bra kast annars utav Torstensson. Falun kommer i ny våg. Erkelius skjuter. Där är inte långt borta, men han släppte den kyligt, Torstensson. Broberg. Vi stoppade en gång, två gånger. Kommer långt ändå, skjuter i burgaven. Och så kommer ett långt utkast. Och det är Hellström som är igenom och han får in den ändå. Det är reducerat till 3-4, ett suveränt utkast av Hjalmar Lindqvist. Och Hellström får in den, bollen studsar över klubban men han lyckas få in den ändå. Titta här, ett suveränt utkast. Och så är det friläge för Hellström, bollen hoppar över klubban.
Och till slut så ligger bollen i mål ändå. Vilket drama. Det är 3-4. Vart ska det här sluta? Erkelius. Och Villa känns stressad och pressad just nu. Och det bör väl vara en utvisning i luften där, va? Nära i alla fall. Så skott på täckande Villa spelare två gånger om. Och så får Tagensson prislag med sig för Villa. Välke Broberg lyfter bara bort den, men Villa får den ändå. Lite gratisläge, skott utifrån från Nordström utanför. Och så är det väldigt kyligt utav Wallroth. Och Faren tar tillbaka boll igen. Lyftning. Så dimper bollen ner i straffområdet och bort är bollen. Rensas undan. Men röd och näppe utav Villa. Så är det starkt utav Karlgren som får med sig ett frislag givetvis. Och Broberg med boll. Broberg tar sig långt. Broberg skjuter. Via täckande Falu-spelare ut till en hörna för Villa Lidköping. Under hörnan alltså för Villa. Skottet kommer där utanför. Så rensar Villa undan igen. Så är det Hellström. Nu får han lite yta att åka på här, Hellström. Han har med sig Waldenström. Waldenström får prislag. Lyfts bollen in i straffområdet. Väldigt, väldigt nära att Sjögren får tag i den in i straffområdet. Till slut så blir det ingenting utav det där. Och så kastas bollen bort bara. Det är otroligt stressat. Återigen ifrån Villa. Här får man bollen lite gratis ändå. Det är Broberg som hade läge att släppa till Tagesson. Väljer att hålla i. Broberg tar sig ner på vänsterkanten in i straffområdet. Och så är det Hellström i läge. Nu är det tre Falu-spelare som är med.
Hellström väljer väl att åka själv här. Ja, det gör han. Han bjuder på en fint där som nästan dribblar bort honom själv till och med. Men spelar. Lite svårt sen, så Faluns anfall rinner lite ut sanden, men man kommer i en ny våg. Och då blir det ytterligare en hörna. ...88 minuter har vi spelat. Vi ligger som sagt ungefär 40 sekunder efter med våran grafik. Kommer ett halvdant avslut som inte blir någonting utav. Ska Villa hålla ut eller vad kommer att hända? Det här kommer Tagesson, han kommer långt, han kommer riktigt långt och han får inte någon straff med sig. Han vill gärna ha det, han får ett slag på klubban. Istället Hellström för Falun. Ah, vilken avslutning vi får på matchen och Hellström kommer långt. Han tar sig ut med högerläge. Och så är det tvärstopp. Ett grymt försvarsspel från Villa. Och nu är det nervöst på läktarhåll också kan jag säga. Det ropas och skriks efter varenda avblåsning. Dimper bollen ner. Det är läskigt farligt för Villas del igen. Och så kommer ett inspel via Villaspelare till hörna igen för Falun. Skottet kommer och det är en jätteräddning ifrån Torstensson. Och då har vi passerat 90. 90-10 står klockan på. 40 sekunder alltså. Diffar på tiden som ni ser där hemma. Och så kommer det nytt lyft ifrån Falu BS och så har vi Jonsson får frislag och en utvisning på en Villaspelare. Ah, vilket drama. Frislaget ypperligt läge. Sjögren står väldigt redo att skjuta, det blir inte han. Det blir istället en hörna. Måns Erkelius var det som sköt. 91 och 20 där. Spelat alltså. Vi har 4-3 för Villa. Falun har gjort en mäktig anstormning här sista 15-20 minuterna. Efter timeouten så har man dominerat fullständigt. Och då har man sex skyttar uppställda. Det blir Kelius och det blir inget mer av det där. Det är Villa Linköping som vinner den här finalen i P17. Man gör det med 4-3 efter en högdramatisk match. Och se på glädjen. Det var en mäktig, häftig P17-final vi fick bevittna. Och det är Villa Lidköping som går segrande efter mycket om, men det såg så bergsäkert ut när man ledde med 4-1.
Men Falun som sagt efter sin timeout gjorde en mäktig kraftsamling. Hade hur många lägen som helst att avgöra det här. Eller att kvittera åtminstone. Man hade även lägen för att vända på det här också. Men Billa stod emot. Anförda utav framförallt då Carl Tagesson som var en jätte i den här matchen. Tillsammans också med Arvid Torstensson i mål som gjorde några riktigt avgörande räddningar för Villas del. Vi gratulerar Villa till P17-seger. Och vinst i den här finalen med 4-3. Och så ska vi lämna ifrån här en stund och är tillbaka vid 14.45. Då är det dags för U16 igen. Då är det dags för Nässjö mot Bollnäs. Bollnäs som gör sin första match i finalserien i U16. Om Nässjö vinner den så är saken klar. Men det återstår ju två matcher. Det är Nässjö Bollnäs 14.50 och så 17.10 har vi Bollnäs mot Sirius också. Förutsättningarna inför det kommer att komma. Vi är som sagt tillbaka där vid omkring 14.45. Här från Bern Arena Örebro. På återhörande.